med visa blod. Söndagen innan visa blod. Fjärde februari 2017. Här står jag på dubbelbjörkens plats. Dubbelbjörken har stått offer till gudarna. Ett till offer i den långa raden. Må björkarna som är dubbelbjörkens barn ersätta dubbelbjörken. Må denna björk växa sig stor och stark och bli nästa dubbelbjörk som får personifiera tvåsamheten i skapandet. Gudarnas fertilitet och människornas fertilitet. Naturens fertilitet, vår allas skaparkraft som är gemensam.
Där är eken i mitten. Och här är eken. I mitten nu. Väldigt nedgången, men ändå. Jag räntar, så där i bakgrunden finns en. Där i björkarna. Också i mitten nu. Den är rätt tjusig. Men det är för nära, har den en fyrhuvudad björk där. Här har vi en jättevacker. Bladgran. Med tjusiga tallar där i bakgrunden. Där har vi den nya dubbelbjörken. Som tar över efter den fällda. Och här står den vid den sårade tallen. Som överlever trots alla odds. Här är ett mäktigt tallpar. Häftiga är de. Den här ska ju bort. Men de flesta är fina här. Och det här är ju en upptäckt, det här stället. Det kan man upptäcka bara när det är så här fint, krispigt vitt. Man går ut i skogen och ser den på ett helt annat sätt. För det har frigjorts av kylan. Där inne finns stenen. Här är dubbelbjörken. Som får ta över. Det är inga rinstenar som syns. Ja. Må gudarna vara med oss.